Hej allesammans och välkomna till mitt sovrum. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en klädhaul. Det är någonting som jag inte gör jätteofta på min kanal, men under hela Black Week och Black Friday så köpte jag en del kläder. Jag behövde verkligen nya kläder. Och jag vill inte höra någonting i den här videon om så här snabb fashion och allting. Om ni inte vet hur det är att vara plus size och inte ha möjligheten att köpa kläder var som helst, så vill jag inte höra någonting. Man får tycka vad man vill om företaget, men det är vad det är. Jag tänkte att jag skulle testa då lite kläder. Jag har köpt merch, bland annat ifrån Linda Marie. Jag har köpt saker på H&M, Boho etc. Jag kommer visa er allting som jag har köpt. Jag hoppas att ni tycker om det. Allting som jag hittar kommer jag länka här nedanför videon om ni är sugna på att shoppa. Men låt oss hoppa i en klädhaul. Jag har inget smink på mig idag. Mina eksem är extremt utblossade runt munnen, på ögonen och sånt. Smink är liksom inte ett alternativ. Och då tänkte jag att vi slänger in en liten klädhaul här på kanalen. Så jag hoppas ni är taggade, för nu kör vi. Jag har köpt så här mycket. Och jag hoppas att ni är taggade. Det är några stycken. Men jag tror att det kommer bli riktigt, riktigt bra. Jag tänker att vi börjar med merchen ifrån Linda Marie. Så den första tröjan som jag har köpt är alltså det här. Det här är en illustration utav Linda Maries booty, så att säga. Och jag har köpt den här på hennes egna merch-sida. Jag kommer länka den här nedanför. Om ni inte vet, jag älskar Linda Marie. Jag tycker att hon är en helt fantastisk person. Och jag har tittat på hennes merch jättelänge. Och när de hade ett erbjudande nu på Black Friday så kunde inte jag låta bli längre. För att jag ser så mycket fram emot att ha lite merch. Jag vill stötta mina kompisar som håller på med sociala medier mer. Den är ganska lång, vilket jag ville ha. Superfin. Jag kommer inte ihåg exakt vilken storlek jag valde dem i. Men jag ska ta nummer 2 och kika. Men den här känns jättebra. Mjuk kvalitet. Jag vill inte prassla, ni kommer höra den då. Mjuk kvalitet allting. Jag valde XXL och det gjorde jag då på båda. Jag ska testa båda. Men jättefin, jag tror att man kan vika upp dem här lite grann. Den är stor, den är ganska lång. Nu har jag kjolen på mig under som jag hade på mig, men den är ganska lång, så jag tror att jag kan ha det med ett par plast, med ett par cykelbyxor när det blir lite varmare och så. I love it! Och sen är det ju också då Linda Maries slogan att alla, nu ska vi se exakt så jag säger rätt, alla storlekar är vackra. Jag tänkte om det var alla kroppar är vackra, men det är alla storlekar är vackra, och den här är så himla fin. Samma sak här, materialet känns jättebra, trycket känns bra, superfin merch verkligen. Jag är så glad att jag har de här två t-shirtsarna. Jag är helt övertygad om att ni kommer så se mer utav de här på mig i framtiden. Okej, jag har köpt mest svarta kläder som jag kan också ha när jag jobbar, men jag blev så kär den här. Jag älskar senapsgult. Den här är så fin, den är väldigt lång. Jag har återigen fortfarande bara kjolen på mig som jag hade innan. Men den är superlång, nedanför rumpan faktiskt. Så även här tror jag att jag kan ha dem med leggings och så om jag vill. Väldigt tätt. Den här är köpt på Boho. Jag vill alltså inte höra någonting. Jag uppmuntrar inte er att acceptera företaget egentligen, men jag har inte så många alternativ att beställa snygga men prisvärda kläder ifrån. Så det får helt enkelt vara som det är. Jag är ledsen alltså. Men den är jättefin, den är lite högre här i halsen. Jag tror att jag kommer bli jättemysig i den här i höst och vinter. Jättefin. Det här är i storlek 24 i vad jag antar är brittiska storlekar då. Men jättefin. Jag kommer länka och skriva storlekar här nedanför om jag glömmer att säga någonting. Men första är jättefin. I really like it. Nästa grej är typ som en, jag vet inte om man ska kalla tunik eller klänning, den är ganska lång. Men det här är alltså en typ kostym, eller vad heter det, typ skjortklänning kan man väl kalla det, ifrån H&M, och det här är 2XL. Väldigt bra längd i armarna, är väldigt så här bekväm. Jag tror att jag kan ha den här till leggings så länge de inte är genomskinliga. Verkligen jättefin liten slits. Jag har inte så bra utrymme här att visa er liksom runt omkring. Alltså jag har inte så mycket plats här inne, jag bor så litet liksom. Men jättefin verkligen. Det här tror jag blir en solklar vinnare. Jag tror också att jag kan ha en kjol typ och stoppa in den och så om jag vill. Eller ett par byxor också, ärligt talat. Det är ju typ som en skjorta. Det går också att knäppa här uppe, men jag tror att det här kändes ganska lagom. Inte supermycket urringat, men ändå så att det flaxar ut lite, så att säga. Den här var nog bäst hittills tror jag. Superskön och väldigt snygg, om jag får säga det själv. Jag gillar ändå kläder som jag kan ha både hemma och när jag är på jobbet. Och vi har ju svart klädkod och sen ett typ, vad ska man säga? Jag vet inte. Svart klädkod med ett förkläde på jobbet liksom.
Så att den här kan nog definitivt funka. Alltså, det är den här plagget som hela den här haulen egentligen började med. Det här är en läderimitation givetvis. Klänning ifrån H&M. Det är samma sak där, jag tror att det är 2XL. Och den, jag trodde att den skulle vara för liten för den såg liten ut i förpackningen. Men den sitter faktiskt riktigt bra på. Den är direkt väldigt, väldigt varm. Den går ungefär till knäna, strax ovanför knäna. Och jag vet inte vad jag tycker. Alltså, jag tycker att det är lite konstigt här uppe. Jag önskar att den här kanske hade suttit lite mer... Alltså det blir väldigt så här strikt och hårt, men det kanske ser coolt ut, jag vet inte. Jag har ju typ ingen klädstil. Jag har aldrig tyckt att det är kul, men samtidigt så tycker jag ju om att se fin ut. Och jag tror att jag känner mig ganska fin i den här. Du vet, bara med ett par boots eller någonting, men... Alltså jag gillar verkligen modellen. Den är väldigt fin, den är också lång nog att jag kan alltså böja mig ner utan att visa hela röven och så. Så jag gillar den här tror jag. Men jag vet inte, alltså storleksmässigt och så, så är den väldigt bra. Jag vet bara inte om det är jag eller så. Den var inte jättebillig, inte jättedyr heller. Kanske 500-ringen eller så. Vad tycker ni? Hade ni tyckt att jag var snygg eller ful om ni såg mig i den här? Be honest, jag är inte petig. Ni behöver inte kalla mig fläskfett om i kommentarsfälten. Men utöver det så tar jag gärna er feedback i denna lilla video. Jag tycker ändå att den var fin. Jag tror att jag kommer behöva ha den kvar, men jag tror att jag kommer behöva tvinga mig själv att ta den på mig. Den är väldigt rymlig liksom. Och den är inte läder på insidan. Eller det är väl fake lädersidan, men den är liksom inte klibbig på insidan. Dock så är den ju väldigt varm, vilket är att förvänta sig givetvis. Jag tror också, nu att jag har några kläder under så jag ska inte visa er, eller jag har ju leggings ändå, att man kan ha den här som en rock om ni tänker. Om jag har typ ett linne eller en kropptopp och leggings under så tror jag definitivt att man kan använda den så också. Superfin. Men jag vet inte, vad tycker ni? Okej, det här plagget är en omlott-topp. Den är i ett sånt här ganska skönt tyg, ni vet, som är lite slip and slide. Jag tror inte att man är så varm i den här. Jag ska bara knyta om själva den här så att den sitter lite mer figursytt. Det här är ju en typisk typ av topp som jag tycker är jättefint. Men jag har inte så mycket bröst. Idag är jag ändå ganska mycket push-up, men jag har liksom inga stora bröst. Och när man är mycket plus size kläder är liksom gjorda för att man då ska vara tjock och ha stora bröst och stor rumpa etc. Och jag är bara en boll. Så jag är en boll med inga tuttar. Men den här var faktiskt fint, annars kan det bli lätt så här liksom. Men det blev inte på den här. Jättefin, jag har ju leggings på mig fortfarande då, men den går ju mitt på röven, ungefär en sån längd som jag tycker om. Till ett par jeans eller en kjol eller så. Skön runt ärmarna så här. Den här var toppen. Även det här var H&M. Jättefin. Den här gillade jag nog kanske mest av det jag testat hittills tror jag. Det här är en sån som jag skulle kunna ha i 12 färger och alltid ha. Sen blir det ju ofta svart då. Men I really like it. Superfint tycker jag. Jätteskön i materialet. Den här var inte så dyr heller tror jag. Inte många kronor alls. Också 2 XL från H&M då. I really like it. Jag ska testa en underdel till den här toppen. Nu har jag sänkt det lite grann. Det här är ett par läderleggings. Nu är det så att jag och min 6-åriga systerdotter, vi är på samma nivå här i livet. Att båda har som målet att vara lite coolare 2021. Hon önskade sig tuffa kläder i julklapp. Jag bara, jag behöver också vara ganska tuff. Så jag tycker ju om fejkläder, jag tycker det är fint. Det här är alltså ett par leggings, men jag tror att de är lite stora. För de är lite så här. Det är lite, jag får plats med en pung här liksom. Vilket inte är så snyggt. De här glider också ner lite grann. Så de här får nog tyvärr åka tillbaka till H&M. Annars tyckte jag om dem. Frågan är, ja, kanske inte är så dumma. Om de har dem i butik, vilket jag inte vet längre, så kanske jag kan testa en storlek mindre. Kanske, jag vet inte, de här tyckte inte jag om tror jag. Men det är ett par läder med väldigt, väldigt, väldigt varma. Vad tycker du, Harley? Det var Harley som hoppade. Men de är inte så sexiga här liksom. Jag får in, alltså det är mycket här. Och det är ju jättebra för många som är större som jag är. Har ju faktiskt också en tendens att inte få plats med magen. Vilket är okej. Jag får det i de här, lite för stora tyvärr. Men snygga ändå. Snygg kvalitet, bra längd på mig.
I like them. Det här vet jag inte alls hur jag ska visa upp. Det här är ett stickat, för det är stickat så här väldigt tunt joggersätt. Det här är toppen. Det är lite puffarmar, jättebra storlek. Jag kommer inte ihåg vilken storlek det var, lappen var alltså inte med. Och sen är det då ett par mjukisbyxor liksom, lite snyggare själv. Det var tanken i alla fall, också i det här stickade då, svarta. Men jag tror faktiskt att jag verkligen tyckte om det här sättet. Jag tror att ni ser nästan hela mig i den här vinkeln. Men det här sättet tycker jag jättemycket om. Det här skulle jag testat sist så jag hade kunnat ha det på mig. Men jättefint. Det här tycker jag jättemycket om. Jag hoppas att ni ser hur det ser ut. Toppen är inte jättelång. Byxorna är ganska höga. Så det är inga konstigheter. De är knytbara också så att de kommer sitta uppe liksom. Ordentligt. Men toppen är också lång nog. Jag tror också att man kan köra lite så här crop top edition med den. Men det är inte riktigt min stil. I love it! Okej, nästa är en skjortklänning till. Jag har bara knäppt varannan knapp typ. Det här är lite oklart. Bältet som sitter i, det sitter fast i klänningen. Eller alltså man kan ta ut om man vill, men det sitter fast liksom spännen. Men jag vet inte riktigt hur jag ska spänna det, men skitsamma. Det sitter i alla fall ett bälte här som är jättefint. Jag har det säkert ute. Också sjukt bekväm och sjukt snygg. Den är ungefär till mina knän. Ungefär. På ett ungefär. Och den är jättefin, den har små skjort. Såna här, vad heter det? Ja men fickor liksom. Bra längd, sitter skönt i armarna. Den här gillar jag också jättemycket. Vilket jävla flyt jag har idag. Framförallt på storlekarna. Jag brukar ha så jävla svårt. Men jag var noga den här gången. För att jag orkar ju aldrig skicka tillbaka. H&M är enkelt för att jag jobbar bredvid en H&M. Det är lätt att gå förbi liksom. Men sånt här som Boho det, du vet, då ska man hålla på att lämna tillbaka. Så de har ett fruktansvärt system hur man skickar tillbaka det. Så, svin, fin. Det var också en av de bästa grejerna i hela haulen, tyckte ni inte det? Jag känner mig jättetuff, men ändå feminin liksom. I love it. Åh, jag älskar den här också. Det här är också verkligen någonting som jag känner mig bekväm med. Jag känner mig snygg i det. Jag gillar när det är knappar. Det bryter liksom av lite grann. Den här är lite ribbad så det är en ganska lös liksom typ stickat material om man ska säga också den här. Den är lång nog att jag kan ha den bara med leggings. Den är enkel nog att jag kan ha den på jobbet. Speciellt till ett par leggings liksom. Men den är också, jag kan klä upp den här lite grann med ett halsband, maffigt smink, ett par coola skor, ett par klackar, whatever. Och jag kan ha den här när vi går ut och käkar eller vad som helst. Jag gillar verkligen den här. Hoppas inte ni ser min rumpa nu i ja men det gör ni nog. Ja men det, jag bjuder på det. Så ja, jag gillar den här jättemycket. Det här var också en av de bästa. Sjukt fin. Åh, oh, snart ska jag göra det jobbigaste av allting. Jag borde ha börjat med det. Ska testa ett par jävla jeans. Men den här, så jävla fin alltså. Jag är faktiskt chockad över hur fin jag känner mig i den här. Jätte, jätte bekväm också. Okej, okay, jag har de två sista sakerna på mig. Vi börjar med uppdelen. Det här är alltså en stickad tröja som är, den är liksom omlott. Eller vad man ska säga. Jag vet inte om man ska knyta här eller om man ska göra varvet runt. Men jag tror ni förstår idén. Också jättefin, ganska tjock, ganska varm liksom. Jag är helt svettig nu, man får inte glömma bort att jag har varit sjuk. Jag har noll kondis inklusive att byta om så här. Och jag har jobbat hela dagen så att jag är trött. Men alltså, jättefin stickad tröja verkligen på alla sätt och vis. Tycker jättemycket om, jättefin verkligen. Sen ska vi prata om det som är här nere. Och det är jeans, jag snurrar ner det lite grann. Okej, här är då jeansen. Hohoho! Jag hatar jeans. För er som har följt mig ett tag och tittat på mina gamla hauls, klädhaus, så vet ni detta. De är höga som fan, de går över naven. De är egentligen ganska bra runt röven och så. Men mitt stora problem vid jeans, det är att de är extremt tajta vid vaderna. För jag har fruktansvärt feta vader. Annars är de här bra. De är lite... kan jag andas i de här upp till. Men jag tror att de här liksom böjer till sig lite, mjuknar till sig lite när man använder. Det hade jag kunnat komma över, men vaderna vet du fan. Jag vet inte om det töjer sig verkligen så himla mycket här. Det jag kan göra, för jag skickar absolut inte tillbaka för ett par byxor på Boho. Det är att jag kan testa att spraya dem med vatten och töja ut dem. De blir lite fula här i skrevet. Inte för att de inte går upp mer, men de är så tajta i vaderna
att jag får inte upp den sista. Alltså det saknas 2 centimeter för, i skrevet här. Men som sagt, om de bara mjuknar upp i vaderna, då kan jag dra upp dem lite till. Så att det är inga dumma is. De är jättefina, det ser ut att vara jättefin kvalitet. Jag vet inte varför jag envisas med jeans. Men jag skulle vilja ha ett par svarta bra jeans som jag kan använda typ när jag jobbar och så. Och med det sagt så är denna antagligen ganska korta haul redan färdigt. Jag vet att jag inte gör så mycket haul, så jag hoppas att du tyckte att det var roligt ändå. Alla saker är länkade ner i beskrivningen. Om ni undrar någonting, storlek och allting, ska jag försöka skriva. Jag tycker typ om allting. Det är som sagt de här jeansen då, som jag har lite svårt att andas i faktiskt. Jag ska nog knäppa upp dem lite grann så jag inte dör. Men annars så tycker jag att det är riktigt bra. Jag är imponerad. Det är de där läderleggingsen som kanske inte var. Eller de får åka tillbaka till H&M faktiskt. Men annars så känns det jättebra. Vad tyckte ni? Vilka delar var favoriter hos er? Är det något ni är sugna på själva? Har ni köpt någonting roligt? Kan ni inte länka någonting som ni tror att jag skulle tycka om? Jag behöver egentligen köpa ännu mer kläder, för jag har extremt lite kläder som jag faktiskt tycker om och som inte är luggslitna. Så har ni några bra tips, det behöver inte vara från de här sidorna, det kan vara från andra sidor med. Så let me know, gärna om ni är samma storlek eller sådär, som jag är, de problematiken som jag pratar om. Ha en jättetrevlig dag och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Bye!